Kommer du ihåg hur roligt det var att rita som barn? För mig var det magiskt. Och den magin har inte släppt sitt grepp. Men idag är bilderna större. Och det är just det, att visualisera den större bilden. Att väcka liv i ord och handling. Så vi får en samsyn. Som vi sen kan använda. För vi vill göra skillnad, eller hur? Hur ska vi annars få kvalitet? Så jag förstärker ditt budskap och ser till att det blir kvalitetssäkrat. Oavsett när, var eller hur. Så vi hörs.